Ja, ja, vad kul det är. Verkligen. Ja, superroligt. Ja. Örebro slott, tack till dem. Ja, ja, men då är det väl dags att dra hem då. Ja, fast Viktor. Det är inte en sak som hade varit fett kul. Nej, vadå? Det hade varit om du stannade och sov över på slottet medan jag och Joel drar hem. Nej, jag vet inte riktigt vad jag ville. Du tyckte jag var kung när jag blev kung. Ja. Men du hade på riktigt varit kung. Ja, jag trodde på våre faktiskt först, men sen gjorde du så här liksom, så det känns som att det är. Ja, precis. Kom, vi drar nu, Viktor. Hej då! Kung! Ja, jag är säker på att tittarna kommer att tycka jag är kung. Kung! Ni är säker på att tittarna kommer att tycka jag är kung? Ja! Ja, jag har lagt mig slottet liksom.